Vi ska ta och kika in lite snabbt här på OMX30. Och det är den 17:e i 9:e, klockan är runt 5 här, eller ja. Jag sitter och kikar lite här och kan tänka mig att det kanske går in en rekyl neråt nu då. Så jag tänkte att jag ska filma lite här och mina tankar och se vad som händer. Men, och det är alltid kul att gissa vart det ska väg eller vart ska, om det ska gå ner exempel. Men ofta har man ju inte rätt om det, för ofta går det ju typ, ja, rekylen blir kortare eller rekylen blir längre än man har trott. Vi kan börja först med dagliga upplösning lite här snabbt här. Vi fick en grön dag i fredags. Jag pratade om rött på måndagen. God damn. Och så fick vi en som det ser ut just idag nu, en röd dag då. Men vi får se lite vad som händer. Men det är ju typ en, ja, 40 minuter kvar innan stänger, men troligen så kommer det stänga på rött där då. För det är datum 13. 13 är också intressant. Och det är lite typ så där när som jag har koll på 30-cykeln, och hälften är ju 15, och datum 15 kommer ju in exempel på helgen, och då kan det bli reaktion på fredagen eller på måndagen. Sen kan det inte bli ett squat, utan det bara trycker vidare. Men kikar man lite så är det ju typ talet 13 ett intressant här som, ja, det kommer lite överallt då. Men det finns inget som är hugget i stenen 12:e och sånt där. Det som jag har kollit på nu då, om det ska bli exempel en rekyl neråt nu då, det vet vi aldrig, men sen om jag trycker på vidare uppåt så är ju typ talet 30 intressant, om vi stiger inför det eller faller det sånt där. Men det tar vi på vägen. Så lite också om exempel om vi får en rekyl upp eller ner och upp och sen att det går ner igen mot talet 15 då. Men ja, lite flummigt här, men vi tar det på vägen så. 2 timmars. Jag kikar lite här. Den här vågen upp måste vara en våg 3. Eller så att det är en B-topp på. Det märker man sen när den bryter neråt och tar ut exempel våg 1 här då, för jag har 1, 2 och sen 1. 2 och 3, och så vänt in 4 nu då, och den här vågen upp är ju väldigt parabolisk, alltså det är ju många som tjänar pengar, vad kommer hända när de inser att vi kanske går in i en rekyl neråt, då tar vi hem vinst gör vi, och då kan jag tänka mig att det blir en kraftigare rekyl, men sen får vi se lite vad som händer om det kanske bara blir en pluttis och sen trycker vi vidare uppåt. Ett scenario är ju typ att vi har haft exempel här nu då, 5 vågen innan, ska ju våg 4 komma in någonstans. Kolla på helt wave. Ja. Så här är ju alltså som exempel 3 vågar upp och sen ett A, B, C nu då. Och är den här rekylen klar, som är här ner, så kan man tro, eller kan jag få in ett A och skriva upp ett B och sen ett C då. Det jag kikar lite på nu då är exempel att jag tar 50% av den här vågen ner, kommer den här nivån. Jag vill se här. Sätter ut bet så exempel. Tar vi bort den där. Och så tar vi Fibonacci expansion. Sätter så och drar den till bet ungefär. Och som vi ser så våg C ska ju alltid vara längre än våg A, så då blir det alltså den här nivån som är runt 1624 och 1628, om jag inte minns fel, är ju ett tal som sticker ut på gang hjulet då. Så jag har märkt ut den i ett röd vet du det, nu här nu då, för att ha koll lite på vart. För sen går vi in då på 30 minuter där jag har diverse stopp och sånt då, som jag loggar. Och nu kan man säga att det är ju ingenmans land. Så frågan är om vi ska gå ner djupare eller att
Vi ska bara ta ut den här minilång PMP 28 ungefär då. Vi har gått ner idag och det var precis på ja, det berömda hålet. Så nu får vi se om det kanske blir tre vågor ner. Eller om det är fem. Alltså blir 5, 3, 5. Eller om det är 3, 5, 3. Det får vi se. Ja, det är säkert flummet som vanligt här, men bara för att röra till lite mer då, så gå in i 15 minuter. Då har jag gjort upp mina zoner, exempel som här nu, som jag pratade om här nu då. Men jag har ju fibbat därifrån till dit och även därifrån till dit. Och då var det när det kom in massa kluster av Fibonacci-nivåer, så kan jag tänka mig att det kanske blir större motstånd där. Och ser man lite här så är det alltså även 50% av måste bli den här vågen upp då, om det här är klart nu. Så kommer in här, den nivån är också väldigt intressant. Och det kommer in en hävstångspapper stopplossnivå där. Men är det, jag har även en brun trendlinje som går här. Jag pratade om att det kanske är 1, 2, 3. Och då får ju inte fyran sticka över, alltså lappa över den ettan där. Och när det är en sån papper där ju ovanför. Så det kan ju också bli på det berömda hållet att gå ner dit ner. Och sen det sticker upp nu då. Så jag kikar lite på som jag pratade om 52 ja, tal och sånt. Kikar man ner i exempel den här zonen så är det 52. Och kikar man ännu ner hit så är det ju 77 punkter ungefär. Och det är precis för den hävstångspappret där. Och det är ju tal som jag brukar nämna ju. Går vi upp i den här zonen som är runt ja, 16-27 ungefär i nivån så är det 40 punkter. 30 kommer in ungefär här. Sen är lite så här, kikar på vad 60 kommer in. Ja, det kommer in med massa andra FIB-nivåer här. Ibland blir det rörigt. Nej, vi ska kvar till 15 minuter här. Och när jag har dratt i den här vågen upp exempel så. Så kikar jag på diverse andra vågor. Som exempel här ner. Om man gör så nu då. När jag flippar så ser man ju att det kommer in. Vi gör så här. Då kommer det in lite mer fibnivåer i den här zonen. Och den här. Och sen är det som jag dra vidare. Nu ser man lite som att det är på den här nivån ner, eller den här vågen ner, så är ju hälften av här också i den zonen då. Och lite mer för fibernivåer kommer in i den här zonen. Och som vanligt sitter jag bara och visar att det kan vara så att jag kan bara gå ner och vända på och sen dra vid uppåt. Det vet vi inte, men logiskt för mig är typ att det går ner mot något klusternivå där det är fullt med fibernivåer och hävstångspapper. Så, ja. Mycket Fibonacci blir det. Så, det var något mer jag tänkte på. Jag brukar sitta i en timmes grafen och kika och sen när väl kommer ner mina zoner så slår jag över till 15 minuter för då hinner man även gå på toaletten och allt då. Men ja, jag är så kass på att förklara, men det är väl typ så här jag tänker och lägger fram min tradingplan. Nackdelen när man sitter och gissar, alltså det som jag sa också, jag kan ju gå ner och sen bara vidare uppåt. Ja, då har man lagt en timmes vid datorn och bara, damn. Men lite kul ibland att jag har visat nog innan typ mina zoner och sånt att då har det ju hänt att det har varit så klockrent så det är ju helt sjukt. Sen är jag på en timmes, om det skulle bli en rekyl ner så har jag ju koll på
Nu ska vi se här. Positiva divergenser och sånt då. Nu ska vi ta på en timme då. Det har vi inte just nu. Så det, som om man kollar så här nu så kan det kanske finns mer på nedsidan. Och skulle det komma ner exempel den här nivån då, som är runt 16-28 ungefär, och även ett tal på gånger som sticker ut exempel då, med positiv divergens, ja, då kikar jag på lite vändningsformation och sånt, och sen är det bara att lasta på lite positioner. Jag har ju köpt till och från henne som jag har nämnt. Jag har tagit hem lite vinster och sånt här, men jag har ju köpt även här och sånt och här. Men jag har ju bytt ut stoppa till och från. Men jag har ju köpt i min långsiktiga position också. Fram och tillbaka. Som jag har köpt den här mindre lång PP 246 då. Det är så bra med mini futures. Du kan ju köpa både upp och ner och ja, till höger och vänster allt möjligt då. Det kan vara långplacerat som jag är i vissa, ja, hälsonspapper, och sen kan du trade andra, och ja, det är helt sjukt. Det är nice it. Ja, nej, men flummigt som vanligt. Klockan är runt 5 nu, så kikar jag lite och ser vad jag har lite lister och kollegor och aktier och sånt, och sen ja, köper också det. Och det är inte bara index jag tradar, utan det är ju, kanalen är ju för att visa lite hur jag gör i indexhandel och sånt, och kanske lite tips, eller annars är det bara flummet som vanligt. Yes, ja, jag nöjer mig så får vi höra oss vidare i veckan så. Yes, ha det så bra, hej svejs.